kvinna. Hon hittades för en halvtimme sedan. Ja, ni ser ju själva, så varför ska jag stå här? Ni kan ju kalkera rapporten på de andra. Lettiska horor i Sverige för att tjäna pengar. Hur gamla är de? 20, 21. Och dessutom vet hon tydligen något som det är värt att likvideras för. Äter det här ofta? Ja, det händer. Ofta. And no more screwing up. Spreading dead bodies all over Stockholm. Nu börjar vi bli jävligt, jävligt trötta på ditt jävla skitsnack! Var fan är hon? Här har jag fixat en snubbe som kan föra oss rakt in i skiten. Rakt in! Ska du sola eller knulla? Glid inte in för djupt i det här nu. Kliv ut. Jag vet exakt var gränsen går, Martin. Gör du. Afraid of the dark? Are you? Finns det inte blomkål så får man ta gräslök som brorsan sa.